Hejsan allihopa, förlåt för mitt fula hår och mitt fula utseende och hur fula mig. Hej. Ja, vi tänkte göra en video. Nej men no shit, vi tänkte inte. Nej. Hej då! Ja, vi tänkte göra en sån där, eller jag skojar bara med det där att säga hej då, men i alla fall. Vi ska göra en sån här, när man var liten vs nu video, så vi kör. Vi kan börja med hur ens mamma eller pappa växte på morgonen. När vi var små och nu. Mamma, vakna igen för det är dags att vakna. Vakna. Ja, gumman. Hej. Har vi något i frukost? Pannkakor eller pannkakor? Kan jag få pannkakor? En minut senare. Ah. Nu när vi är tonåringar! Gå upp nu! En timme senare. Nummer två. När man blir bjuden på fika. Och vi börjar med när vi var små. Ni får ta så många som ni vill. Så många som ni vill? Ja. Du får en kaka. Och nu när man är tonåring. Ni får ta så många som ni vill. Så många jag vill? Ja. Vill du inte ha flera? Nej, det är bra. Är det helt säkert? Ja. Okej. Jag är klar. Och nu hur man leker. Vi börjar med nu när vi är tonåringar. Har några bra låtar på listan va? Nej. Men vi kan ju väl dansa. Okej. Ja. Now watch me whip. Kill it. Now watch me nene. Okay. Now watch me whip. Watch me nene. Why me do it? Now watch me whip. Kill it. Watch me nene. Och sedan när vi har barn. Nu på den här lekar, eller hur man lekte när man är stor och liten. Då klipper vi in hur man dansar när man var liten också. För det är så roligt att göra, så vi gjorde det också. Där är Tutti Frutta, kom! Kolla vad Tutti Frutta, det är Tutti Frutta som kröp ner i det där hålet! Oh. Och sen, vilka sånger man sjunger. Vi börjar med när vi var små. Och nu när vi är tonåringar. Bloopers! Ni får ta så många som ni vill. Så många som ni vill. Ja. Du får en kaka. Ni får ta hur många som ni vill. Okej. Nu! Säga. Där kommer bloopers.